Ingen är så onödig som lilla jag. Jag trollar på luras var eviga dag. Och om jag var borta skulle ingen mig sörja. Jag kunde ju med ena foten börja. Vi kan ju prova och kolla hur det går. Jag börjar med foten och ser hur ni mår. Är det någon i publiken som vill gå hem? Nu när tårna har gått från 10 till 5. För när jag visar på det som inte existerar, då jublas det i tältet och ingen protesterar. Och nu är det väl dags för min sista entré och visa publiken vad de aldrig mer ska få se. Ni gillade ni kan se eller höra. Kolla, nu försvann mitt högra öra. Vad var det ni sa? Jag hör så illa. Och näsan är borta. Vad ska jag då pilla? Och när jag visar på det som inte existerar, då jublas det i tältet och ingen protesterar. Och nu är det väl dags för min sista entré och visa publiken vad de aldrig mer ska få se. Där åkte benen utifrån scenen och den sista fjärten har jag tutat med skärten. Och kanske till tröst att det sista som hörs är min ljuva röst. För när jag visar på det som inte existerar, då jublas det i tältet och ingen protesterar. Så nu